All right, varmt välkommen. Idag så kör vi ett pass med Champ Sebry. Jag har bara en fråga som jag tror att alla som tittar undrar direkt. Är du rasist? Nej. Svart, jag tänker du har svart. Svarta fåret i familjen. Det är det. Ja, svarta fåret i Bennys video också. Ja, det är inte så att alla får i den familjen svarta. Utan... Nej, just jag. Ja, just du. Den äldsta och inte giften. Det är liksom... Ja, okay. Det... I alla fall, Sebry är lite mer powerlifter-hållet. Men du har ett lite mer kroppsbyggarupplägg idag. Ja. Men det vi vet om powerlifter sen tidigare, det är att de är minst 8 av 10 på OCD-skalan. Det innebär att de måste ha det på sitt sätt, 100%. Det innebär att vi kommer inte böja från Sebrys schema, utan jag får anpassa mig. Yes. För att det är så det funkar. Så jag tänker att du kan gå igenom lite basic, övergripande vad vi ska göra. Absolut. Och så kör vi igång och slaktar passet. All right. Ett renodlat fucking pushpass. Okay. Det är vad vi kommer ha. Väldigt lite stänger. Väldigt mycket hantlar, väldigt mycket maskiner. Det tackar Benjamin för också. Det tackar jag för. Men det är ingen ursäkt för att köra mässigt så som de flesta bodybuilder brukar köra. Jag vet inte vad du pratar om. Så idag kommer vi ta och pusha Benjamin till hans gränser. Let's fucking do this. Test your limits. Ja, verkligen. All right, ja, men vi kör igång direkt. Det är väl en axelpress först? Yes, absolut. All right, vi går och checkar. All right. Ja, så att du kör det här, eller hur? Ja, precis. Ja. Jag gillar den här bättre. Mm. Ja, det blir lite mer alltså övre bröst frontalt, eller är det alltså, du vill få med? När den böjer så, yeah. Om något så kommer man ju framåt, eller hur? Sant, ja, sant. Och då om något så kopplar man in mer bröst. Yeah. Står man här, yeah. Då kommer det mer bakåt. Och det blir mer den här. Och om något så kopplar man in mer mitten huvudet. Makes sense. Så jag kör hellre på detta hållet faktiskt. Yeah. Nej, men jag... Men jag är med dig. Det är liksom vad som känns. Man får... För att alla passar inte från alla håll liksom. Man måste testa sig fram. Exakt. Men vi värmer upp med denna så vi kör många sätt för att komma igång. För att om jag förstod rätt, skulle vi, är det ett sätt? Det är ett sätt. All out. Så RPE? 9-10. RPE, det säger jag bara för att skryta lite grann om det. Ja, exakt. Det kan powerlift, jag vet knappt vad det betyder. Kalla bodybuilders för reps in reserve eller? Det är den terminologin bodybuilding. Alltså jag tror att bodybuilding generellt sett så gillar man att ligga där till att man tar den här mycket mer nice alltså. Man tar alla reps man kan ta, men man går inte in i failure. Ja. Så att man når aldrig failure-punkten. Så att när man tror att okej, nästa rep har jag inte, då tar man den inte. Jag tror att det där sweet spoten ligger ofta. Ja. Om man inte kör typ 15 reps plus, då kan man stanna där på 2-3 in reserve. För att man bränner ut sig så jävla mycket sista biten. Ja. Men det låter rimligt. Ska vi öka denna sakta så att vi kör? Ja, kan vi göra. Kan slänga på typ 5 år eller någonting bara. Ja, alltså jag tänkte typ 15. Bara så liksom bara fuck it. För vi kommer inte köra denna hela vägen ändå. Den här är den som blir tyngst. Okej, okay, då kör vi denna då ifall den som blir det finns tyngst. En till axelpress, men den kan vi nog repa ut maxvikten på 15-20 reps. Okej, okay, men då så att då kör vi denna. Då kör vi denna. Vilken rep range siktar vi det tunga sättet på? Jag tänker 8+. 8+. Ja, okay. Så vi kan ha antingen 8-12 eller 8-10. Det är vad du känner för. Men jag tror att för min del då, 2 stycken 15 plattor till. Där landar jag nog där på 8 ungefär, skulle jag tro för min del. Ja. Fast i och för sig, det var förra gången, men då hade jag kört en annan övning innan också. Ja. Så det ändrar ju lite grann. Ja. Men... Detta är bara för att kicka igång systemet. Ja. Yes, kom igen. Pusha. Yes, upp, kom igen. Så sättet jag brukar tänka på när jag har en tung första övning är att aldrig försöka fritera mig själv för uppvärmningen av den övningen. Yeah. Jag vill spara så mycket kvalitet till setten, till working setsen. Och jag tycker det är en bra princip för alltså, både bodybuilders och powerlifters. Men kör du då typ att om du har... Vi ser att du har 4 stycken uppvärmningssätt och det femte är det riktiga. Ja. Kör du då typ så här, 20 reps första, 10 andra, sen två och sen pang. Och sen en 8. Ja, alltså någon form utav uppstegning utav intensitet. Ju närmare jag kommer sättet. Sättet innan skulle jag säga är kanske 70%. 70% eller...
Så om du kör 100, vi säger att du kör 100 kilo bänkpress, då är det 70 precis. Kilo sättet innan. Precis. Men då kör du typ bara 1-2 reps eller? Ja, alltså jag kan köra 6-8, men för mig handlar det om att spara så mycket energi som möjligt ja, okay. till det sättet. Och det kan vara ett sätt, det kan vara tre sätt, det kan vara fyra sätt. Men jag vill ha så mycket kvalitet på mina actual sets. Det får inte vara på bekostnad av det riktiga sättet. Exakt. För jag har kört det också, jag har kört både och. Och den perioden jag körde på det sättet att jag skulle spara mig lite grann inför det riktiga. Yeah. Problemet jag stötte på då var att allting kändes inte helt hundra. Mm. Och det gick ett pass, det gick två pass. Men tredje gången jag gick in och skulle köra så var det stelt liksom. Mm. Och då insåg jag att man måste hitta en balans. För att om man bara tänker att man ska spara sig. Yeah. Då, och någonting inte helt varmt. Eller någonting typ klickar. Varje rep du gör så klickar precis. Någonting. Yeah. Jag menar, för min del jag insåg att jag måste värma upp tills allting känns 100%. Yeah. Så att hitta den där balansen. Att du kanske inte ska ta ut det på uppvärmningssätten. Mm. För att du vill ha maximal prestation. Men ifall man bara tänker att jag ska spara mig, då kan det ändå att man ökar skaderisken istället. Så precis. Man måste hitta den balansen. Ja, yeah. Life is about balance, my friend. Ja, yeah, that's what they say. Nu kör jag på Benjamins dvärginställningar. Hur lång är du, säger du? 1,88. 1,88? Yeah! Komma. Låtsas inte som att du inte kan millimeter. Jag kan faktiskt inte millimeterna. Vi svarta brukar inte räkna dem. Vi klarar oss. Ja, okej, ska vi fråga vadmåttet då? Kan du måtten på vadna? Då kommer varenda fucking millimeter in. Lyssna, high insertions, my friend. Det är min ursäkt, okej? Okay? Ja, jo. Det är, jag menar, alla svarta har väl en ursäkt. Ja, exakt. Nej, jag kan min längd på millimeter, men det är för att jag tävlade ju. Ja. Så jag är 170,6. Jävlar, exakt. Ja, spännande. Men jag tror att jag kan nog sträcka ut mig någon millimeter till ifall jag vill. Liksom. Ja. Men du kan nå 171 alltså. Jag kan lätt nå, fast jag är redan på 171 för att avrunda man så är det 171. Blev du kortare med flätorna? Det vet du fan. Alltså jag känns vet, ändå som att med tanke på att de är ändå relativt platta. Nu har jag det super saiya håret, vet Dragon Ball håret. Ja, exakt. En halv decimeter extra. Exakt. Jag tar allt jag kan få. Yeah. Fast jag har aldrig varit en sån kort kille som är insecure. Yeah. Över att jag är kort. Jag har aldrig varit sån som kollar på skor och kollar om man kan få upp millimeter eller har håret på ett visst sätt för att bli längre. Jag har aldrig brytt mig om det. Och om jag ska vara helt ärlig, jag fattade inte ens att brudar tycker det är attraktivt med långa män förrän typ en väldigt vuxen ålder. Så för mig har det verkligen aldrig varit en insecurity. Yeah. Och jag tror att det har hjälpt mig, för att om det blir en insecurity blir det bara värre. Precis. Det enda man behöver confidence in life alltså. Jo. Kom igen. Yes, kör vi. Easy peasy. Okej, så... Du känner kroppen? Jag känner att jag vill ha ett till steg innan det tunga. Ja, men det tunga är väl kanske en 15 till på varje sida. Jag tror du kan nog ta, om vi tar en 15 till på varje sida kan du nog ha typ 15 värme. Reps. Ja, precis. Men jag landar nog på 8 skulle jag tro. Okej, okay. Men jag kan värma upp på 30 på varje sida. Och sen så kan jag se hur det känns bra. Men vill du ha, för jag vill ha en till uppvärmning innan. Jag kan bara ta av när du ska köra dit. Okej. Men så, vad ska du ha nu? Lägg till 15. 15 på varje. Du har 15 här på den här sidan. Börjar leta igenom hela gymmet. Ja, exakt. Han börjar bli en powerlifter. Leta efter de rätta vikterna också. Ja, han måste vara helt symmetriskt och sånt. Nu måste jag böja mig ner igen och köra Benjamins. Du sa det förra gången, du behöver inte markera. Okej, detta var tyngre än vad jag trodde. Det var det, eller hur? Ja. Men det, stanna då. Ja. Det här blir working set då? Det blir working set. Okej, men då vill jag ha en uppvärmning sen kör jag tror också det har att göra med att jag började lägre ner. Så jag var tvungen att... Alltså det var liksom, kändes som en onaturlig position att pressa ifrån. Så är det problem. Yeah. vad som än får dig att må lite bättre. Exakt. Men femmor då, jag vill ha en till uppvärmning. Ja. Men här har vi femmor. Fuck. Nu går det där. Fucking grabbar, there is no growth without progressive overload plates, alltså. Det finns ingen, ingen växa. This is where we grow, guys. This is where we hold them. Det där är skillnaden mellan NPC och Mr. Olympia. Folk förstår inte nivåerna inom kroppsbyggnad. Yeah. För att, typ om en nybörjare kollar på mig och tänker att han är nätig till exempel. Ja.
och tänker att ja, men det är där. Yeah. För att de tänker att någon som tar anabola ser ut som Phil Heath. Exakt. Eller är så stor. Exakt. Då förstår de ju inte nivåerna. Nej. Och om någon som är nätig och tränar till typ... Alltså det finns så många fler nivåer mellan en normal person och en Mr. Olympia som ingen ser. För att folk ser att antingen är du enorm och du är jacked up och du är juicy. Precis. Eller så är du liten. Så att det du ser på gymmet, hemmagymmet, exakt, det är normala människor. Mm. Sen tar du upp Instagram och du får typ såhär topp 0,01% av alla världens bästa fucking människor, eller hur? Och du tror att ja, men okej, det där är en nivå och här i gymmet har vi en annan nivå. Yeah. Men du ser inte alla lager däremellan med alla små nivåer, alla skikt. Det är som att om du sätter in någonting nytt, om du sätter in musik, om du hör någon som spelar gitarr som är bra på gitarr, du kanske tror att den personen är någon fucking världsmästare, men om du lär dig nivåerna när du blir duktigare och du ser en riktigt jävla bra gitarrist, då ser du nivåerna. Precis. Så det finns fler nivåer än vad folk vill se. Men det är alltid så. Folk ser liksom inte the levels. Ja. Det är, folk vill hitta simplistiska lösningar i allt. Försöka förenkla komplexa problem. Exakt. Försöka, I don't know, göra någonting stort i något litet för att det ska liksom passa deras argument eller passa deras agenda. Exakt. Det är det. Folk behöver någonting att peka på. Exakt. Det är en sak. Sen har jag också insett att ja, men om jag får en fråga av någon, sen någon skriver ett DM till mig, och den personen tror att det är en simpel fråga, men jag ser frågan direkt och tänker, om jag ska svara på den här frågan korrekt så behöver jag skriva en uppsats. Exakt. Det är också en sån här kunskapsnivå liksom, att du tror att kan du copy-paste ett svar som du har sett någon annan göra på en video, eller har du en tredimensionell förståelse kring ämnet och du inser att det finns argument på alla möjliga håll liksom. Det är inte bara en uppsats. Du behöver ställa minst 10 frågor tillbaka. Ja, liksom, vad du för ålder, vad väger du, hur länge har du tränat och så vidare. Exakt. Folk tror att var du en tjockis när du växte upp? Exakt. Sådana saker spelar stor roll. Ja, ja, absolut. Sen får du bryr? Nej, ska jag. Är du svart? Vad tjänar du i månaden? Exakt. Ja, okej. Okay, ja, men månadspriset för dig kommer bli... Exakt. Här har du mitt kostschema med kyckling och ris och lax och potatis, liksom. 7000 i månaden, varsågod. Vet, de skriver till mig om coaching. Jag bara matar in det i ChatGPT. Ja, fucking hell alltså. Bro, alltså jag gör det inte på... ja, alltså... Folk som betalar för kostschema utan någon direkt plan på att tävlingssatsa eller göra någonting. Alltså... Jag ser det mer som att kostschemat i sig, det är rätt simpelt. Yeah. Det är uppföljningen. Yeah. Vecka till Precis. Vecka, det handlar om. Precis. Det handlar... Hur reagerar din kropp på maten du käkar? Exakt, exakt. Vad händer liksom ifall vi skär ner på fett? Och vad händer ifall vi skär ner på kolhydrater? Ja, exakt, exakt. Alltså, liksom, det... Skär ner på fettet på mig och jag blir en fucking maskin. Skär ner fettet på någon annan och de blir deprimerade. Exakt. Det är liksom det är olika. Exakt. All right. Right, vad har vi här? Vi har 20 på varje sida. Ja. Sista uppvärmningen. Ja. Yeah. Nice. Den blev tyngre snabbt. Eller? Ja, faktiskt. Det var... Men jag vet inte ifall man hade kunnat belasta mer ifall man hade kört axelpress med hantlar. Men jag vet inte ifall det är the point med övningen. Jag vet inte, vi kör ditt upplägg. Ja. För mig så gillar jag att köra axelpressen tungt. Och jag vet inte ifall... Men den blir tung på... Mm. Jag tänker vi kör denna nu när vi är igång. Ja. Sen har vi lite tidsbegränsning också idag. Och den 15 på den sidan. Yes. Okej, men jag kör mitt riktiga nu. Ja. Kanske front angle hade... Jag kan bara köra din vinkel här så fuskar. Så blir det seat reps. Där någonstans. Okej, hur förbereder man som powerlifter? Man skriker om att bara... Man säger någon catchphrase och man säger någon motivation. Och så spelas det någon sån här teatrisk musik i bakgrunden. Ja, så jag måste mixa den också. Ja, där. Exakt. Ja, okay. Det måste liksom så här... Alltså, det är inte så att jag måste tänka på att någon jag älskar ska dö och sånt skit. Det kan du också göra. Du kan tänka på alla haters. Du kan tänka... Ja, okej, nu kör vi. Jag har mycket att gå på det. Ja, precis. Ja, nu kör vi. Okej, min catchphrase är... Ja, kom igen nu. Yes. Upp. Yes. Men. Yes. Upp. Lätt. Men. Yes. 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 Nice. Yes. Let's go. Där ja. Nice. Kom ut den här huvudet bara. Ja, man såg det.
först mot huvud. Ja, verkligen. Ja, vad är det här då? Det är, vad kallar vi dem? Pussy strap. Exakt. Spänner åt då. Ja. De är nice. Du vet, jag var nära, du vet, jag tävlade ju i styrkelyft för 2 veckor sedan. Jo, jag såg det, fan fett. Och jag var nära, du vet, jag hade ju inte tävlat i ett officiellt sammanhang innan. Så jag var ju nära på att inte få tävla på grund av att den här var sönder. Va? Ja, jag var tvungen, du måste gå och köpa någon ny. Och så bara ligger det, den här tävlingen helt off. Det finns ingenting som är i närheten. Samma sak med typ långa, man behöver tydligen långa strumpor när man marklyfter. För folk skär sina chins så att de börjar blöda. Och jag hade bara korta strumpor. Så jag var tvungen att liksom ha liksom här grab bag style utav folk. Och bara, har du långa strumpor med dig? Har du liksom detta med dig? Och så jag, det var typ en snubbe som bodde typ så 20 minuter därifrån. Så cyklade och hämtade åt mig. Ja, riktigt. Jag hade backstage på en kroppsbyggningstävling. Ja. Folk springer runt. Bara, du kan få låna dina shorts snabbt. Exakt. Det, låna runt mycket, mycket för att de har ju sådana kriterier för vad man får på sig. Exakt. Så jag har lånat ut. När jag körde mens fysik för jättelänge sedan fick jag låna ut och sen man måste ha vet, rätt mått och sånt skit. Yeah. Mycket som måste stämma. Yeah. Jag vill låna din flickvän, jag vill ha lite testoboost innan jag kör. Det är någon fråga. Därför jag vill låna din flickvän. Det är lite så emotionellt min reaktion har blivit ibland när de säger till mig, jag vill prova att köra din motorcykel. Jag bara, fuck off man. She's mine. She's mine. Jag har 15 reps så det är det du måste slå. Yeah. Han har inget val, han hade powerlifters, han har stolthet i detta. Ja, den här övningen har jag dock inte kört, så jag har en inbyggd ursäkt där alltså. Ja, men du vet, han är powerlifter, han har en massa inbyggda ursäkter. Det är så det funkar, that's life bro. 15, sa du. En, två, tre, fyra. Kom hit och filma detta ansiktet. Sex, sju, kom igen. Åtta. Kom igen nu, champ. 9. Kom igen, champ! Kom igen, champ! Nej, det går inte med. Ja, men det var ett bra sätt. Du pushade ditt sätt längre än vad jag pushade mitt. För att du hade siffran som pressade dig. Ja, precis. Men är det press nu då? Ja, yeah. Let's all right. All right, så för mig så blir det en incline. För Sebri blir det en platt, för han svankar så mycket. Han är en powerlifter. Nej, men vi kör incline stångpress nu. Detta är ju egentligen en klockren massbyggare, alltså massbuilder, skulle jag säga. Det är en favorit för många, den jobbar. Du har inte full range of motion för man kommer inte in hela vägen i bröstet. Precis. Men det gör ingenting när du kommer till en massbyggare, utan vi vill ha den i stretchen och majoriteten av reppen. Vi liksom ligger i sweet spoten. Yes. Kör för bröst såklart. Lite mer överbröst på vinkeln blir det för de allra flesta. Sen är vi alla byggda olika så det kan ju vara olika så. Yeah. Generellt sett mer överbröst. Hur tungt ska vi jobba oss upp nu? Vi ska köra 3 set här, så detta kommer nog vara det tyngsta utav övningarna vi kör idag. 3 × 8 × 10 = 12 okay. Är någonstans den rangen jag tänker mig. RP 8,5-9. Okej, okay, så en rep, alltså inte riktigt fail. Men... Precis. Okej, okay. Och vi ska ha 8 reps, eller? 8? Ja, alltså 8 minimum. 8 minimum, ja, men yeah. För mig snackar vi då 80-90 kilo för mig, yeah. Skulle jag tro då. Yeah. Du kanske tar lite tyngre. Jag kör nog lite tyngre. Ja. Men vi vet inte med den här axeln. Ja, axeln spökar. Ja. Men ska vi ner på dvärglängd nu? Eller så att du kan köra här och börja övningen? Jag vet inte, ska man tacka för en nägg? Kolla, ja. Kolla Sebri, kolla. Ja. Kolla. Jag kan. Kan själv. Vet du vad han borde göra? Han borde cutta när du sa nägg och så lägga till när jag säger er efter. Bara cancela benen direkt och så. Sebri sätter upp mig för TikTok-hatet. Exakt. Ska vi gå upp på 20 direkt eller? Inte det första svarta unge som har cancelat dig för rasism. Ska vi, hur mycket vill du ha på? Jag tänker kanske 20, vad fan. Är det 15? Ja, 15 om 15 du vill. 15 känns som ett lagom steg. Yeah. Så det var länge sedan jag körde denna faktiskt, så jag har ingen aning vart vikten kommer ligga. Vad känner du så slippery dessa är? Det känns lite... Ja, de är inte sådana här som man vill hålla så. Vi jobbar oss uppåt. Ja. Men då antar jag att eftersom det är samma rep range och samma RP på alla sätten så kommer vi anpassa vikten efterhand. Exakt.
Hämta. Let's go. Så man kan ju se alltså hur djupt man går. Ja. Om man har så att man flerar ut med armbågarna så här. Då kommer man ner typ hit. Här tar det stopp i rangen. Ja. Men om man kör här nere, då kan man komma ner och lägga den på bröstet. Ja. Så för min, det är en sån sak som jag stör mig på. När folk säger att man, alltså man måste nå ett visst djup. Ja. Men det är egentligen vinkeln på armbågen som styr vilket djup man kan nå. Precis. Så den här, ja, du måste nå det djupet eller det är farligt att gå djupare än en viss. Mm. Det är så dumt för att de säger det utan kontextet vilken vinkel man har på armbågen. Ja. Men det är så fail safe nybörjare advice. Det, vilket funkar för de allra flesta ifall du är i början av din träningsresa. Så alltså man vill göra det så idiotsäkert det bara går. Ja. Och det är väldigt många som behöver det. Det är väldigt många som är nya på gymmet. Det är väldigt många som är... Jag skulle nog säga att det är betydligt fler folk som är nybörjare och intermediate på gymmet än folk som är erfarna och liksom åt proffshållet. Många trillar ju av där på vägen. Precis. Alltså, det är inte så många som når den riktigt, riktigt höga nivån. Och sen kan man vara... Alltså man kan vara på hög nivå i fysiken, men aldrig riktigt har analyserat vad man håller på med. Precis. Så man har nått en hög nivå i sin utveckling, men den mentala processen, alltså analysen kring träningen, kanske inte är på hög nivå. Exakt. Och sen så finns det de som är på andra hållet, att ja, men de har läst hur mycket som helst, de har analyserat mycket som helst, de har kollat vinklar, de har liksom analyserat hur många plan som helst. De kanske är på en högre nivå mentalt än vad de är i fysiken. Ja. Yeah. Ska du köra? Yeah, boy. Jag undrar om jag behöver höja sätet lite grann så att jag kan komma upp högre på bröstet. Vem är kort nu? Där. Det blir lite mer inklin nu. Dock hamnar jag lite långt bak. Så... Jag tror du ska ner igen, ja. Jag vet inte var du var på innan, var den här eller? Det var, ja. En 15 till. Yep. Jag tror jag kan köra mitt första riktiga set på 80 kilo. Och att jag anpassar tempot så att det blir typ en 8 lite mer. RPE, vad sa du? 8? Ja. RPE 8 och en RPE 8 och en halv 9. Okej, men då kör vi riktigt set. Yeah, vill du vara med och passa bakom? Ja. Yeah. Bara för säkerhets skull. Jag blir svettig nu. Yeah, buddy. Yeah, buddy. Okej. Okay. Jag måste fan upp den. Kom igen nu. Okej. Okay. Nice and controlled. Yes. Gå upp. Ja. Lättvikt. Japp. Yep. Kom igen. Ja, kom igen. Lättvikt. Upp. Yes. Kom igen. Lättvikt. Ja. Yes. Kom igen. Ja. Upp med skiten. Kom igen. Jag tror det var en RP 8 och en halv. Ja, någonstans. Det kändes som en typ 7, om jag ska vara helt ärlig. Ja. Alltså du hade betydligt mycket mer. Jag hade nog haft exakt likadana rep som jag gjorde där. 4 till, 3, ja. 4 till. Hade jag börjat, alltså hade jag ökat tempot så hade... Men det var, alltså jag hade sagt att det var en 7, absolut. Alltså okay. Liksom du har mycket mer att hämta. Ja, men det är sån grej som att du kanske hade kört lägre nu ifall du varit själv. Du kanske hade kört 80 hela vägen ifall du hade haft... Alltså hade jag kört själv nu, ja. Då hade jag tagit detta sättet hela vägen förmodligen. Ja. Vill du köra på denna vikten eller vill du öka? Jag ska bara värma upp. Värma så upp. Detta är... Okej, okay, för jag räknar det som ett riktigt sätt för mig. Okej. Okay. Jag tror det var tillräckligt nära för... Yeah. Ja. Vi kör efter. Ja, men alltså jag kan annars köra typ så 3 eller 4 reps här så ska jag höja direkt efter. Ja, men så du att det inte så. Blir något lagg. Du gör så. Aj, aj, oj. Jag skulle säga att detta är en av de absolut bästa övningarna för kroppsbyggare som vill bygga bröst. Och den enda begränsningen som finns med den,
det är att ofta så pallar inte rotatorkuffen särskilt hög frekvens. Så för min del, max en gång i veckan kan jag köra denna. Kör jag två gånger i veckan så spelar det någonstans typ ingen roll vilken teknik jag har eller hur perfekt jag gör. Axeln kommer kännas efter några veckor. Så högst en gång i veckan för min del på den övningen. Men det är en klockren övning rakt på. En favorit för väldigt många. Hur mycket ska på? Jag funderar på ifall det ska vara 90 eller 100. Kör 100 man. Right. 10 då? Ja. Yeah. Då kör jag 100 nästa också. Ja. Yeah. Jag ska kika hur många det är som ska köras. Ah shit. Det skulle bara varit 68. Så ska upp på tyngre vikt egentligen. Mm. Ja, men jag kan köra detta sätt 68. För jag behöver ändå känna på 100 innan jag rör mig till... Ah shit. Micken. Ja, jag fixar. Ja. Kolla, du ser här. Du kan klämma denna. Yes. Så öppnas det. Ja. Ni är lagerkläder av för varje omgång. Vet, det här är inte Afrika. Det är kallt. Okej. Så 6-8 nu då. Ja. Men, men du kör. Jag är med här bak bara. Yes. Säkerhets skull. Om någonting händer så bara... Det när det börjar gå tungt då, hoppar jag, då hänger jag på honom så här. Och tynger jag ner den. Exakt. Jag gjorde det en gång med en kille jag körde med. Att han, man började nå gränsfall. Ja. Och jag tog den som om jag skulle hjälpa mig. Jag tryckte ner den. Ja. Alltså med mening. Det där var ett mordförsök. Vad snackar du? Och det roliga var att den killen fattade inte att jag gjorde det för att fucka med honom. Jaha. Så det blev fett pinsamt där i några minuter efteråt. För han fattade liksom inte skämtet. Okej, let's go champ. Yeah boy. Vi ser några stabila reps nu då. Kom igen. Den var lätt. Nice, kom igen. Nice. Förutom att jag slog i räcket så var vikten inte... Du skulle ha haft den här sitten lite längre ner. Ja. Men vad skulle du säga att det var för en RP? Alltså, vikten rörde ju sig bra. Det är bara att jag slog i räcket och tappade lite momentum. Men är du starkare på ena sidan än den andra? Eller, för det ser ut som att höger sida låg lite efter. Ja, jag vet inte. Kan jag vet inte. Ja, det kan vara en sån här tillfällig grej. Ja. Jag bara tänkte kolla om du visste. Nej, inte direkt, nej. Men fuck it, jag kör direkt nu. Ja, vill du... Ja, jag antar samma. Att du behöver spot. Jag kör samma. Det är klart jag behöver spot, mannen. Du. Right. du vet hur lätta vikt jag brukar köra med annars. Ja. Jag kör faktiskt inte så lätta vikt. Det är bara det att jag inte viktkort heller. Vakna nu då. Kan du hjälpa mig med min liftoff? Yes. Ja. Ge mig kanta. 3, 2, 1, kör. Yep. Upp med skiten nu, kom igen. Yes. Yes, halva, kom igen. Ja, kom igen. Hämta, kom igen. Yes. Kom igen, upp. Nice. Den kändes bra. Ja, det såg bra ut också. Börjar du få lite blod i bröstet nu, eller? Jag får lite blod i bröstet. Det är rätt nice för att förut... Så kunde jag inte köra under 8 reps och få den här riktiga kontakten. Precis. Men nu kände jag att det här var typ 5 reps. Jag tror det kan vara 6 till och med. 5 eller 6 och jag hade ändå bra kontakt i bröstet hela vägen. Precis. Så det är ändå nice. Vad vill du köra nästa? Ja. Vad vill du köra nästa? Du behöver lite vila. Ja, jag körde precis så. Vi kommer tillbaka efter reklamen. Yeah, buddy. Let's go. Kom igen. Två. Tre. Fyra. Kom igen. Fem. Kom igen. Oof.
Snyggt sätt. Tänk bara i. Hur känns det? Axeln? Känns bra. Vänster axel känns lite, eller vänster frontal känns lite alltså. Okej. Okay. Men annars är pumpen... Fan, du är big boy alltså, yeah. Satan. Helvete. Växer. I want some meat, man. I want some meat. Jag tror jag kör att jag reppar ut på 70. Ja. Så... 70? 70. 80, reppar... minst. Med tanke på hur 100 såg ut så okay. Har du fan, alltså... Okej, okay, okej. Okay. 70. Okej, okay, mannen. 70? Ja, vanlig ordning alltså. Ja, men jag tänker så här, vi kör en typ så här 20 reppare på 70. Vad det kan du köra på bröstpressen ifall du vill, men inte denna. Okej, okay, okej. Okay. Men... öka tempo lite grann nu kanske. Ja, kan du göra. För jag körde ju väldigt långsamma reps förr. Ja, så, jag... kör, så försök blästa några. Så ska du köra lite time and retention, men jag tänker... Men kolla väl vad jag tänker. Att om jag tar detta sättet hela vägen, alltså yeah. riktigt hela vägen. Yeah. Jag kommer inte kunna pressa upp den sista biten. Jag kan hjälpa dig lite grann. För min triceps. Men jag tänker att jag kan mata några partials i botten. Ja. Yeah. Och när jag ser till, då yeah. får du hjälpa mig att dra upp den hela vägen. För jag kommer inte få upp den hela vägen. Yes. Men jag kan mata vidare på bröstet. Är du med yeah. på vad jag menar? Precis. That's what she said. Jag får inte upp den hela vägen. Who is she? Is she mom? Nej. Oh, nej. She's a nice lady, man. She's a nice lady. Okej. Okay. Yes. Jag ska upp den. Det där hjälpte nog ingenting. Yes. Ja, fast gör ingenting. Du får hjälpa mig med en lift-off. Yes, ge mig kanten bara. Ja. Yep. Yes. Alva från början. Kom igen. Upp. Yes, let's go. Kom igen. Ja. Easy. Ja, tänk jag, den här grannen vill köra på 70 kilo. I ett jävla hån. Upp. Yes. Kom igen. Mata. Yes. Ja, kom igen. Yes. Ja. Ja. Nice. Nu börjar det sprängas lite grann. In med blodet i bröstet. In med blodet i bröstet alltså. Det var bra. Det var ja. Bra. Hade det inte varit lika mycket blod i bröstet ifall du köpt 70? Hade jag köpt 70 så hade det blivit typ 30 rätt. Men det var bra. Många var det? Typ så här 15 riktiga, ja. Några partials. För grejen är det, du körde 100 sättet innan dess. Ja. Jag tycker 70 hade varit alldeles för långt steg neråt. Ja, kanske. Och jag tänkte ju först säga 90 till dig efter 100. Och så kommer jag säga 70. Och så kommer du säga 70. Jag bara okej, jag vet att han inte kommer gå med på 90. Så jag säger 80. För jag vet att det är någonting han kan göra med bra utförande. Ja. Jag tyckte det var bra. Så jag tyckte jag hade... Rörelsebanan var klockren. Ja. Bra flow. Så jag är nöjd med sättet. Ja. Det ska det vara. Hur mycket ska du ha? 60. Ska vi se, jag kör två set på 100. 60 kanske. Vad sa du? 60. Varje sida eller? Jag kan väl köra 90. 90? Ja. Över 80 så det blir femma till. Ja. Över femmor. Ja. Vi kör 95 faktiskt. 95? Ja. Bara lite mindre. Ja. Bam, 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 bam. Ja, så här, du vet, jag är van vid din långa vila när du yeah. kör. Så nu så här klämmer jag bröstet hela tiden yeah. för jag vill inte tappa pumpen. Ja, kallar du detta lång vila? Detta är fan bra för mina standards. Det här för mig, detta lång vila, det vi har kört. Det är det. Ja. Så är det när man kör 70 eller 80 kilo. Vilken grandma weight. Ja, jag, som du känner mig, jag... Yeah, I'm only here for the gains. Bara gains för min del. Yeah. Ingen viktkorthet för mig. Men... Han kör inga friböj längre. Han kör glute kickbacks nu. Varje benpass. Man kan träffa exakt den där. Den träffar medialgluten så jävla bra. Ja, exakt. Oh, fucking hell. Okej, okay, champ. Nu kör vi. Kom igen, let's go. Jag sänker stolen lite grann så att den inte slår i. Det är nog smart, ja. Yes, kom igen. Det är osmetiskt. Där. Yes.
Kom igen. Boom. Kom igen. Boom. Snyggt, kom igen. Kom igen. Yes, kom igen, nu jobbar vi. Kom igen. Låt mig inte nudda den. Nice. Det var nog en klockren 8,5-9 RP. Den såg fan bra ut. Kolla titsen alltså. Har du pump? Ja, lite grann. Powerlifter för lite pump. Powerlifter för lite pump. Ja. Men du, det här är fan 50% kebabpizza. Ja, det känner jag direkt. 100%. Vet du vad detta är? Ja. Det är 100% ris och kyckling, man. Jag tänkte säga 100% annat, men jag vill inte få kanalen demonetized. Hate is gonna hate, man. Hate is gonna hate. All right, så vi kör denna nudo champ. Du sa en incline press, eller hur? Yep. Det här är nog en av de absolut bästa incline pressarna jag har kört. Yeah. Jim Lekos, handtagen är separata. Alltså man kan ju ställa in vart man vill ha denna. Du får, yeah, testa, du får testa själv vad du tycker. Ja. Man kan få riktigt bra stretch genom att brösta upp sig. Yeah. Och man kan komma in riktigt hela vägen. Yeah. Så jag rekommenderar att du känner den, alltså att du känner efter den bra innan du lassar på vikter. Yes. Så att du hittar, för att det, man kan lätt inbilla sig, yeah, att man har full range of motion. Precis. Men sen när man fokuserar så kan man öppna upp den ännu mer. Yeah. Och så när man fokuserar kan man squeeze in den ännu mer än vad man tror. Det är lite grann som vadträning, att ofta så har man en centimeter till i toppen än vad man tror. Ja. Yeah. Men, vad har vi för något på denna? Jag tror det var 8-10 på den. 8-10 reps. RP? Nej, förlåt. 10-12. 10-12. Och RP 9,5. Okej, okay, så hur många set har vi? Tre. Tre set? Mm. Tre set till fail alltså? Ja. Pretty much? Mer eller mindre. Okej, okay, ja, men då kör, yeah, vi. Så det är bara no time to waste. Exakt. Ja, men. Bra. Squeeze. Känn pumpen. Där. En till. Ja, vänta. Allt var rör. Allt var rör. Allt var rör. Tryck, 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 tryck. Sista centimeterna. Upp i toppen där. Ja då. Nice. Ja, den hamnar perfekt. Ja. Perfekt på hyllan. Nice. Se vad du tycker. Ja. Vad körde BMI på? Jag körde på 60. 65. Exakt. You're gonna make a fool out of yourself. Kommer inte bli bra detta. Lyssna. Så fort någon tar mer än sig själv, man bara, du kommer skada dig. Exakt. Lyssna. Greatness is made. Där du slutar. Ingen douchebag. Jag vill se, kan vi få in dem här? Boom. Nice. Kom hit, kom hit. Vi ska se. Kolla här uppe. Här uppe från. Kom in här. Där. Men du champ, det där var ju färre reps än mig. Det var tyngre. And the pump is delicious. Nej du, jag ska visa. Jag ska visa. Yeah. Vi kör samma vikt som du hade. Yeah. Fast vi kör lite mer muscle connection. Okay. Lite sånt. Det är sånt. What's that? Alltså, det är sånt där som kräver känsla. Okej. Inte sån här powerlift. Utan lite mer känsla. Mm. Okej. Okay. Kolla nu alla partials, guys. Där ja. And that was when he realized he fucked up. Yep, upp, kom igen. Kom igen, hämta, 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 hämta. Där. Du vet, riktiga bröder hjälper andra bröder att collect the gains alltså. Collect the gains? Ja, det var så stel, handskakning alltså. Han bara, Det är en handskakning, han bara. Nej, jag känner jag fan bra tryck, yeah, i hyllan. Men det var ingenting för nederpress idag. Nej. Så det är fokus frontdelt och överpress. Så vi, precis, fokuserar på hyllan idag. Exakt. Ett riktigt hyllpass. Gillar du. Du gillar hyllpassen. Jag gillar hyllpassen. Jag älskar hyllan. Ja. Hyllan är ju, det är ju liksom nästan den sexigaste delen på kroppen. Det är hyllan. Precis. Med övre bröst, frontdelt, separationen. Ja. Med djupt in ovanför nyckelbenet liksom. Precis.
Och i den surveys deltog inga tjejer, så det är bara personliga anekdoter här. Yeah. Att hyllan är det sexigaste. Exakt, exakt. Det är fan sant. Vet du vem som är den sexigaste byggaren någonsin? Alltså, jag har ju min preferens. Vem skulle du säga? Alltså, personligen så yeah. Det är Kevin LeBron. Kevin LeBron, ja. Ja, alltså liksom, han har liksom en blandning utav allt. Han tilltalat i så många. Det är liksom han är i det här sweet spot utav liksom så här hudfärgen som tilltalar till alla. Ja, det är liksom men han född Kevin LeBron föddes till att vara en vinnare. Exakt. För att han är bra på så många olika saker. Alltså, exakt. Han typ, jag menar, han typ som byggare yeah. i kroppsbyggarsize så utmanade han någon världsmästare i löpning yeah. på typ 100 meter eller någonting yeah. och han var inte långt bakom han var såhär, och han är musiker yeah. alltså han är bara fucking född till att vara en champion på precis. Olika sätt. Precis. Det jag tänkte säga som i mina ögon är den sexigaste byggaren, det är Flex Wheeler som har så här fucking supertunna leder yeah. stört jävla bubbliga muskler liten jävla midja. Du vet, om man kollar på någon som har stora armar och flexar yeah, så här. Exakt. Så ofta är liksom hela skiten bara en stor korv. Exakt. För honom, piken var så här. Mm. Separationerna, klockrena. Och sen här nere vid leden, så här jävla lite. Precis. Alltså det... Ja. Yeah. Det är bara next level alltså. Ja. Yeah. Next level. Men alltså, fan. Alltså, Kevin LeBron, alltså liksom... Alltså, för det var inte bara att han hade sjuk fysik, utan han var lång, så det var svårt att packa massa på honom. Hur lång var han, vet du det? Han var längre än många, men... Han var längre än många. Ja. Det... Jag skulle gissa någonstans på 1,80 plus, vilket i bodybuilding-världen är väl giant. Jag skulle säga mellan 175 och 180. Brukar sweet spoten vara ungefär där någonstans. Ja. Jag ligger i nedre änden liksom. Ja. Och bodybuilding längden. Mm. Sen hör jag ju inte genetiken för att bli så stor. Så jag kan inte bli en öppen byggare utan att offra några organ på vägen. Ja, man säger precis. Så för mig är det inte relevant med min längd. Jag tror att det grejen är när man blir längre. Mm. Antingen brukar det vara ryggen eller benen som man saknar. Ja. Alltså de brukar ha en, men antingen saknar man ben eller rygg när man blir längre. Precis. Alltså att sweet spoten för komplett fysik brukar vara där på 175 ungefär. Ja. Sen när man kortare än så, ofta blir det bara ett kylskåp. Ja. Det var en stor jävla klump liksom. Det är också därför, alltså det är ju därför också Chris Bumstead har blivit så stor, för att liksom han har han är lång, han har liksom han har bra genetik för det mesta. Ja, han tränar svinhårt. Alltså Bumstead är ju också, han är riktigt gigachad. Han har allt utom armarna. Precis. Och jag menar allting utom armarna, jag menar man kan tro att armarna är jätteviktiga och jättestor roll, men har man allting annat som han har, men då vinner man liksom. Precis. Så bara illusionen. Så länge illusionen är bra. Ja. Okej, okay, champ. Kör vi. Nu har vi vilat länge nog. Nu kommer The Magic fram alltså. Ja men sluta. Kolla på med de jävla remmarna. Yeah buddy. Vet du vad, vi ska faktiskt sänka vikten. Vi ska tänka på det du sa kring time and detention och köra lite bodybuilding. Köra lite kvalitet på det. Helt rätt, helt rätt. Lite extra squeeze. Lite extra squeeze. Du vet, om man inte kan squeeza den, då är pumpen inte saftig. Ja. Yeah buddy. Yeah buddy. Jag tänker vi kör på... Vänta, ser jag rätt? Har du rippat upp ditt linne för att det har blivit litet? Nej, det... Ja, det har jag. Fan, har det gått sönder hela? Kolla. Under passets gång. Nu? Ja. Fucking hell. För svullen. Köttlatsen börjar komma ut, okej? Okay? För svullen, mannen. För svullen, bra. Det är ju inte så på andra sidan. Nej, den andra sidan är helt... Intakt. Intakt, ja. Det är jag, Bruce Banner. Ja. Kläderna slits av på... Och för er som inte vet vem Bruce Banner är, The Hulk, motherfuckers. Jag vet inte vem Bruce Banner är. Är det The Hulk? Ja. Eller människan som blir The Hulk. Ja, han som spelar. Ja. Nu har du hittat kontakten. Ja. Okej, vi ändrar lite grann. Gå ner i botten. Och så... Där eller? Nej, inte där, utan kolla. Ja. Du vill inte gå så, utan du vill gå så. Så. Det är nog stolen som är lite låg. Det kan vara stolen. Eller hög. Hög. Är det för kolla, nu går du ner här. Ja. Men om du kan gå ner här. Ja. För att här så pressar du upp dit. Du har lite för hög incline på den här. Om du är här ute så kan du squeeze in i mitten. Ja. Det blir lite bättre alignment. Då. Kolla vad vi får med oss.
Vad sa du? Ja. Det är ett steg bättre, 100%. Ja. Siktar in mot denna punkten här. Nice, squeeze, kom igen. Nice, kom igen. Squeeze. Squeeze du hade där, nice. Oh. Jävla, det kändes mycket bättre. Nice. Jag kör fan direkt. Titta, jag kommer nu alltså. Kör direkt. Yeah, buddy. Kolla, du var här nere. Ja. Här. Precis. Den här lilla skillnaden. För här. Ja. Axeln. Ja. Här. Ja, man ser det. Yeah, buddy. Kom igen. Yes, pushar vi. Ja, men hämta. Let's go. Upp. Yes, kom igen. Yes, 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 yes. Ooh, det var nice. Juicy, okay. Juicy. Ska du köra direkt, eller? Ja, kan jag då. Jag ska försöka tänka på det du sa. Yeah. Det är vinkeln på, alltså höjden på sitsen också. Yeah. I vissa höjder så är det svårt att komma ut med armbågarna. Och om det känns onaturligt att komma ut, då ska man inte gå ut där. Yeah. Då, det är väl kanske det som är problemet mer än någonting annat då. Att du har någon inställning, kanske inte satt i rätt höjd eller så. Yeah. Men kolla, nu har du mycket bättre än vad du hade innan. Där, ah, nej, men du kanske sjunker ner. Hoppa in med ryggen. Yeah. Där. Yeah. Där. Så pressa framåt och inte uppåt. Okay. Där, kolla. Bara mentala skillnaden att pressa framåt och inte uppåt. Hamnar där. Nice. Man, mina axlar är för slitna. Ja. Jag behöver gå ner och köra lite lägre vikt. Pumpa lite. Let's go. Nice, pressa framåt, framåt. Där ja. Ah, nej. Men mina axlar är körda alltså. Ja, men det är bra. Det var sista här. Vad kör vi nu? Biceps. Biceps? Ja, det gillar vi. Det behöver vi. Vad kör vi för någon övning? Bara vanliga curls. Vanliga hantlar? Ja, vanliga hantlar. Freak yes, vi går ner till hantlarna. Yes. Road to the dumbbells. For the dumb kolla ljuset här, kolla ljuset här. Ja, det är sliskigt. Det är sliskigt. Here's your fucking thumbnail. Han tog det bästa ljuset, men ja, såklart. Vi hittade en thumbnail här. Kolla sidechesten här alltså. Men hoppa ditåt så att du får det bästa vinkeln och jag blir sämre. Ja, men du blir för nära. Men Tosp, kan du ta igenom? Nej, vänta. Nej. Där. Bara kör, så har jag lite mycket tid. Sjukt att man har pump i armarna och inte kört en enda jävla armövning. Jag har fan ingen pump i armarna. Men det är det vi ska köra nu, biceps. Ingen. Ingen lätten. Ska vi ha en ab check? Ja, jag har ingen abs. Vilka abs? Nyrakade med one-bladen alltså. Onebladen är det bästa verktyget. Det bästa. Det billigaste och det bästa. Ja, verkligen. Okej, ska vi... Jag känner att jag behöver nog... Hur många sätt ska vi köra? Alltså, jag tänker typ ett tungt. Men nej, vi kan köra lite mer. Så att vi får lite... Nej, om vi ändå ska köra armar ska vi köra lite... Jag har ett, men, 7-9, men jag kan köra mer. Champ, jag hör rösten i det bakhuvudet. Lyssna på en ond ängel nu. Yeah. Nu går vi off script. Nu går vi av programmet. Nu freestylar vi. Jag är på. Jag vill köra ett hyfsat lätt vikt bara för att... Få igång. Armbågen också. Yeah. Bara mjuka upp armbågen. Yeah. Så jag tänker ett set på typ 12,5. Yeah. Tills man känner en bra pump och tryck. Yeah. Men inte till failure. För till failure, då bränner man ut sig helt på ett sätt. Exakt. Så, ser ni här hur fucking linnet har slitits sönder här alltså? Bröstet har börjat bli too big.
Too big chesticles. Too big. Kör du de vikterna där så joinar jag på lite med otursnumret 13 här alltså. Han snor allt ljus. No worries. There's plenty in the dark side alltså. Inte kul här champ. Nattin, claim a dark side. Yeah. Ja, mina biceps är redo. De är svullna. All right. Vilken vikt... Alltså jag brukar känna att jag får bäst kontakt. Här är också ljuset jävligt nice. Jag brukar få bäst kontakt och tryck på 15. Sen kan jag gå upp till typ 20, 22,5. Yeah. Men jag har inte mer samma känsla. Vad tycker du om ljuset här? Inga biceps än, men chest. Här någonstans kan jag göra något. Vad vill du köra någonstans? Vart du vill, men vi kör, kör en åt gången. En vila, en kör. Vill du köra först eller ska jag köra? Ja, du vet, jag blev sugen på att köra off-script när du sa off-script. Vad vill du köra? Så vad jag tänkte är easy bar fram och tillbaka tills någon quits. All right, let's go. Men vi ska inte ha någon färdiga. Det finns färdiga. Okej. Okay. 30. Ja. Ja, det kan vi 30. Köra. 30, vad länge sedan så det blir alltså 30. Ja. Yeah. Fram och tillbaka med stången. Ja. Yeah. Tills det inte går mer. Ja. Yeah. Vill du börja eller ska jag börja? Kör du först. All right, buddy. Easy bar, let's go. Jag tänker minst 10. Ja. 3. 4. 5. 6. 7. 8, 9, 10. Okej. Yeah buddy, kom igen. Spräng dem nu, kom igen. Yeah buddy, kom igen. Kör vi. Ja, kom igen. Nice, kom igen. Kom igen, jump. Andas, andas. Ut. In, ut. In, ut. Okay. Nu börjar det kännas lite. Feel the fucking pain, alltså. Yeah, buddy, kom igen. Yeah, buddy. Låt oss byta plats. Jag vill ha lite ljus alltså. Vill ha ljus? I want some light. At the end of the tunnel. Kom igen. Det är det. Då är ljuset bara bättre än han står. Yeah buddy, detta blir nog min sista. 3, kom igen. 5, kom igen. Kom igen champ. Kom igen champ. Hur många var det? 10. 10, okej. Oh my god, that was last one. Oh. Fy fan. Ja, yeah buddy. Yeah. Oh. Jag är snurrig efteråt. Ja. Jag hatar att köra armar, fuck off. Hur kan du köra detta och fucking hata detta? Nej, jag förstår det. Jag förstår inte någon som inte gillar att träna armar faktiskt. Jag kan inte relatera. Vad har vi nu? Det var delts eller? Det var lite delts.
Ja, mycket delt. Mycket delt till och med. Mm. Okej, berätta vad vi ska köra så ställer jag undan den här. Så vi har en reverse, vi har ett superset på tre övningar faktiskt. Okej. Okay. Så maxa deltsen från olika vinklar, men reverse fly 10-12. Så på maskin, där man, alltså den okay. Chest. Okej. Okay. Alltså 10-12 reverse. Ja, sen så har vi axelråd 10-12 och sen sidolift 10-12. Men är det bättre om vi kör reverse fly här då med hantlar? För att så slipper vi springa emellan. Sant. För att man kan ändå köra, ja. Detta är ändå en fly. Ja, men jag tänker att man kanske kan belasta mer på reverse fly. Med... Men är det lönt att behöva springa emellan? Nej, men jag tänkte typ att vi tar med någonting. Vi tar med hantlar dit? Ja. Det är sämre ljus där. Det är det. Okej, men då kör vi. Jag vet inte, jag... Ska vi köra sittande reverse fly då, eller? Ja, precis. Jag tänker sittande. Ja. Och så kör man här. Ja. Jag tycker den är rätt nice. Ja, men då kör vi det. Så, reverse fly. Ja. Sen var det rodden. Axelrodden. Hur ser rodden ut? Alltså, det är... Jag kan visa. Men vi kan ta 20-orna. Och sen så, det ska inte vara... Det ska inte vara som en shrug, utan du ska försöka nå det väldigt högt upp. Där. Här. Shrug är ju här, hela vägen upp. Okej. Okay. Vi vill ha typ här. Mer bakåt. Precis, mer bakåt. Alltså inte upp i öronen, utan exakt, mer bakåt. Mer bakåt. Okej. Okay. Och men kör vi den för trapsen då? Ja. Okej, okay, så rear delts. Sen traps och sen sidhuvudet. Precis. Hur många? 10-12 på varje eller? 10-12 på varje. Tre set totalt. Okay. Utav, okay. Utav allihopa. Så tre omgångar utav de här. Tre omgångar. Så det blir tre set på rad. Ja. Triset. Ja. Och sen tre set. Vila. Stycken. Sen så nästa set. Okej, okay, okej. Okay. Och sen så... Okej, okay, men du kör första. Ja. Och du visar hur vi gör. Sen kör jag en. Och sen så behöver vi inte filma de andra två. För det blir så mycket samma. Exakt, ja. Yes, utan visar hur det går till. Sen så får ni bara lita på att vi... Ja. Eller inte lita på att vi körde det väl upp till våren. Liksom. Sen så en postdown i slutet. En postdown efter det? Ja. Jag kommer faktiskt slakta dig, champ. Jag kommer slakta dig i postdown. Chock. Bodybuilden slaktad på powerliften i en pushdown. Du hade din time to shine där borta med stången. Ja, yeah, buddy. Okej, okay. Let's go. Kom igen. Kom igen. Lite sidolyft. Är det inte... Nej, axelrod, förlåt. Axelroden först. Vi kör med 20-orna. Kom igen. Kom igen. Sista. Sidolyften. Nu är det baby weights på sidolyften för jag vill ha kontakt här. 12. Ja. Nice. You wish you had that, va? Ja, okej, okej. Let's fucking go. Okay. Din tur. Your okay. Motherfucking set. Så vi 15 på rear deltsen, eller? Ja. Yeah. Yes, kom igen nu. Det här vi bygger. This is where we grow. Sen var det axelrodan. Så inte in i öronen utan mer där. Precis. Ja då. Och sen sidolyft. Sidolyft. Kvalitet på varje rep nu. Där ja.
This pump ain't no joke, motherfuckers. Kolla på den rakade schimpansen. Lite pump i axlarna snart. Yeah, buddy. And nice. Det var nice. Okej, okay, så vi klipper det och så kör vi två stycken likadana till var. Ja. Yeah. Vad är efter det? Postan sen? Ja. Yeah. Right, postan sen. Nice. Är du taggad eller? Hur är det för dig? Jag vet inte, jag... Okej, okay, post down. Vill du köra en sån eller? Kör vilken du vill. Mycket thumbnail. Åker den av då? Ja, det gör det faktiskt. Ja, om du står på sidan så blir det mycket snyggare. Här? Ja. Du vinklar armen lite dit och så kroppen lite till också. Där. Här. Helt perfekt. Där. Ska vi ta lite? Fan alltså. Tröjan har redan hållit på att gå i sönder. Du hör. Nu är det ännu mer. Vågar du vända dig? Ja, ja. Jag vågar alltid vänta, men vad snackar du om? Mitt vänstra bröst laggar lite grann här. The cut will be glorious. Oh, fan, det är typ ont att flexa. Den ingen snackar om alltså. Jag känner mig rätt klar. Alltså. All right, så tack så mycket för att du kollade på videon. Tumma gärna upp videon ifall du har 0,1 sekunder över av ditt liv att dedikera till det. Och så syns vi nästa. Ha det fint. Peace.